Hej! I den här videon så lär du dig de enklaste svenska orden. Med de här orden kan du skapa många enkla meningar. Först ger jag dig ordet och sedan en exempelmening. Säg allt högt och repetera direkt. Slå på undertexterna för att förstå bättre. Är du redo? En man. Mannen är här. Kvinnan. Kvinnan är snäll. Ett barn. Barnet leker. Familjen. Min familj är stor. Huset. Huset är nytt. Staden. Staden är vacker. Ett land. Landet är stort. Arbetet. Jag jobbar på kontor. Skolan. Skolan är öppen. En vän. Jag träffar min vän. Dagen. Idag är en bra dag. Tiden. Jag har tid. Pengarna. Jag behöver pengar. Maten. Maten är god. Vattnet. Jag dricker vatten. Bilen. Jag kör en bil. Bussen. Bussen stannar vid hållplatsen. Tåget. Tåget är på stationen. Cykeln. Cykeln är snabb. Gatan. Gatan är lång. En affär. Jag handlar i affären. Marknaden. Jag köper frukt på marknaden. Restaurangen. Jag beställer på restaurangen. Hotellet. Jag har ett rum på hotellet. Läkaren. Jag är sjuk och går till läkaren. Apoteket. Jag köper medicin på apoteket. Polisen. Polisen hjälper mig. Frågan. Jag svarar på frågan. Problemet. Jag hittar en lösning. Bordet. Jag sitter vid bordet. Stolen.
Stolen har en plats. Sängen. Jag sover i sängen. Fönstret. Fönstret är öppet. Dörren. Jag stänger dörren. Köket. Jag lagar mat i köket. Badrummet. Jag duschar i badrummet. Trädgården. I trädgården finns blommor. Trädet. Trädet är grönt. Himlen. Himlen är blå. Regn. Regnet är blött. Snön. Snön är vit. Vinden. Vinden är stark. Sommaren. Sommaren är varm. Vintern. Vintern är kall. Våren. På våren blommar en blomma. Hösten. På hösten faller löven. Morgonen. På morgonen äter jag frukost. Middagen. På middagen tar jag paus. Kvällen. På kvällen tittar jag på TV. Natten. På natten är det mörkt. Minuten. En minut är kort. Timmen. En timme är lång. Veckan. En vecka har 5 arbetsdagar. Månaden. En månad finns i kalendern. Ett år. Ett år har en födelsedag. Siffran. Jag räknar till 10. Språket. Jag lär mig ett nytt språk. Boken. Jag läser en bok. Tidningen. Jag läser nyheterna. Datorn. Jag arbetar vid datorn. Mobilen. Jag ringer dig. Musiken. Jag lyssnar på musik. Filmen. Jag ser en film på bio. Spelet.
Barnen spelar ett spel. Sporten. Jag tränar på kvällen. Bollen. Jag kastar bollen. Berget. Berget är högt. Havet. Havet är djupt. Skogen. Jag går i skogen nu. Ett djur. Hunden är ett djur. Kärleken. Jag känner kärlek. Lyckan. Jag ler av lycka. Rädslan. Jag är rädd i mörkret. Hoppet. Jag har hopp för framtiden. Drömmen. Jag har en fin dröm. Mål. Jag når mitt mål. Planen. Jag har en bra idé. Början. Jag startar i början. Slutet! Nu är jag klar. Frågeord. Varför lär du dig svenska? Svarssats. För att jag behöver det. Exempel. Det är ett enkelt exempel. Ord. Jag säger ett ord. Mening. Jag skriver en mening. Färg. Färgen är röd. Blå. Himlen är blå. Grön. Ängen är grön. Gul. Solen är gul. Svart. Natten är svart. Vit. Snön är vit. Grå. Molnet är grått. Brun. Jorden är brun. Rosa. Klänningen är rosa. Orange. Apelsinen är söt. Lila. Blomman är lila. Ljus. Ljuset är ljust. Mörk. Rummet är mörkt. Klar.
Svaret är klart. Mycket bra jobbat! Du har nu lärt dig många viktiga svenska ord. Med de här orden kan du göra många enkla meningar. Upprepa orden ofta och säg dem högt. Så växer ditt ordförråd steg för steg. Lär dig några nya ord varje dag. Små steg gör stor skillnad. Om du gillade videon, ge en like och skriv en kommentar. Skriv vilka ord som var nya för dig. Prenumerera på kanalen och fortsätt lära dig med mig. Vi ses i nästa video.